faktiskt att jag skulle skicka ett brev. Eftersom vi aldrig pratar, eftersom vi aldrig ses. Vi går runt nu, bästa broder. Vad ser du där längst upp ifrån tornet? Ser du allt? Allt det där som gjorde oss till det vi blev. Du har väl hört att jag flyttar hem igen i vår. Att du aldrig kunde komma hit och hälsa på. Livet går isär, man har så fullt upp med sin egen värld. Och jag vet, jag borde ringt mycket mer än vad jag gjorde. Kväll här jag fyller upp mitt huvud med tingeling. Man blir sentimental av ingenting. Tungt sjukhus på Råksveds gård och söndagsfyllorna på Skebo. Kommer du ihåg lilla plingplan, bara 17 år. Är det is på fotbollsplan i år? Så dröm om våningshuset kvar. Fester där hos Elton på balkongen. Där rökte Bry för första gången. Och hur många timmar man väntat där nere på stationen. Och någon eller något som aldrig kommer. Det känns som om 100 år sedan, eller om det var igår. Köpenhamn är bra om man inte vill vara med. Du kan gå dagar här utan att jag pratar med en själ. Gillar barna i mitt kvarter och månen här. Vackraste som jag vet. Leva ett liv här i hemlighet. Om linjen 19 tar mig hela vägen ut. Och den här vintern någonsin någon gång ta slut. Så ses vi någon dag där längst upp i tornet. Till dess har det gått och sköt om dig, ta det lugnt. Hälsningar från mig.